Vera går vilse. En livsviktig saga om en modig tjej. Det är eftermiddag och sexåriga Vera är ensam hemma i sitt rum. Hon är sur på sin mamma som bara är med Veras nya babybror Oliver hela tiden, tycker Vera. Vi leker ju nästan aldrig tillsammans längre, bara mamma och jag, tänker hon argt. Vera har fått lov att låna sin mammas mobiltelefon en stund för att spela ett spel på den medan mamma ammar Oliver. Vera tycker att spelet är tråkigt och att mamma blivit så dum sedan Oliver föddes. Plötsligt flyger en farlig tanke in i Veras huvud. Nu vet jag, tänker hon. Jag rymmer. Mamma kommer ändå inte att märka något. Hon sitter ju bara och ammar. Sagt och gjort. Vera smyger ner för trappan till hallen, lyfter ner sin gula jacka från kroken och smiter iväg. Men vart ska hon ta vägen? Utanför huset känner sig Vera fri som en fågel. Hon tittar först åt höger, sedan åt vänster. Två lockande vägar att välja mellan. Vilken ska hon ta? Vera tar en kotte och kastar upp i luften. Pekar den mot mig när den ramlar ner så går jag till vänster. Annars går jag till höger, tänker Vera för sig själv. Aha, den pekar mot mig, tänker hon. Vänster alltså. Så får det bli, bestämmer hon nöjt och går iväg. Hon promenerar en bra stund men blir lite ledsen när hon inte ser några barn i sin egen ålder. Bara två pappor som går och pratar i mobiltelefon med varsin barnvagn. En liten bit till vill Vera ändå fortsätta att gå. Kanske dyker det upp några barn snart. Plötsligt är Vera på en stor parkeringsplats med skog bakom. Där ser hon några större killar som kommer emot henne och sparkar på en ölburk. Vill du smaka, tjejen? Frågar en av dem och de andra skrattar. Du kan få här av oss. Vera blir rädd. Tänk om de kommer att bråka med henne. Hon bestämmer sig för att springa därifrån så fort hon kan. Skogen bakom parkeringsplatsen känns lite farlig, men hon tänker att hon säkert kan gömma sig där om pojkarna springer efter henne. Vera smiter in bakom några granar och vågar inte titta bakåt för att se om killarna kommer efter. Hon bara springer och springer längre och längre in i skogen. Tur att vi brukar träna på att springa långt på fotbollsträningen, tänker hon. Så hon orkar springa fort och länge. Till slut är Vera väldigt trött, anfådd och har ont i både bröstet och benen. Ena foten gör faktiskt så ont att hon inte ens kan stå på den längre. Vera sätter sig ner på en stubbe i skogen och gråter så hon skakar. Hur kunde hon tänka så dumt att hon skulle rymma? Åh, vad hon längtar efter mamma. Mamma kunde få amma Oliver hela tiden. Det gör ingenting alls. Bara hon får vara hos henne igen. Vad ska jag göra nu? Alldeles ensam och vilse i skogen där ingen vet att jag finns, tänker Vera med en klump i halsen. Ja, visst. Hon har ju mammas mobiltelefon i fickan. Men vem ska hon ringa? Funderar hon vidare. De har bara mobiltelefoner hemma, ingen annan telefon, så det går inte att ringa hem på mammas nummer. Pappas nummer kommer hon inte ihåg, och hon vet inte hur man svarar på mammas nya telefon. Men nu kommer hon att tänka på något viktigt. Fröken i förskolan har ju talat om ett nödnummer som man kan ringa om man behöver. 112, lätt att slå. Det här måste vara nöd, tänker Vera, som minns att man bara fick ringa om det hänt en olycka eller om någon hade blivit svårt sjuk eller om det var inbrott eller eldsvåda eller något sånt farligt. Ett borttappat barn, tänker Vera för sig själv. Då får man säkert ringa. Hon torkar tårarna och tar fram mobiltelefonen. 112, trycker hon på knapparna. SOS 112, vad har inträffat? Hör hon en kvinna fråga i luren. Det var någon som svarade. Vera blir så glad att hon knappt kan prata. Jag har gått vilse i skogen, nästan skriker hon.
Det var några killar jag blev rädd för, så jag sprang rakt in i skogen och nu hittar jag inte hem och jag har jätteont i foten och kan inte springa längre. Vad duktig du var som ringde 112, säger kvinnan i telefonen. Vad heter du? Jag heter Vera och är 6 år. Vad bra, Vera, säger kvinnan. Jag heter Melinda och ska försöka spåra din telefon. Men vet du, du har nog inte en sådan telefon som man kan spåra, så vi får försöka hitta dig på ett annat sätt. Men vi ska hjälpa dig. Åh, vad glad jag blir, säger Vera. Tack snälla, snälla, snälla. Det är därför vi finns, säger Melinda. För att hjälpa till i nöd. Var var du när du såg killarna, undrar hon. På en parkeringsplats ganska nära oss, svarar Vera. Och var bor du, fortsätter Melinda fråga. På Björkstigen 5, svarar Vera. Fint, då vet jag det, svarar Melinda. Och du kan inte se någon i närheten. Nej, det är bara träd överallt, svarar Vera. Blöder du från foten eller tror du att du bara har slagit i den? Jag snubblade på en rot i skogen när jag sprang och det gjorde jätteont. Men jag sprang bara vidare i alla fall, förklarar Vera. Kan du sätta dig ner där du är nu, undrar Melinda. Ja, jag sitter redan vid en stor stubbe, men allt är jätteläskigt. Sitt då kvar alldeles stilla, lugnar Melinda. Det låter som om du har stukat foten. Kanske finns det någon sten i närheten som du kan lägga upp foten på. Jag kan lägga den på en liten kulle med mossa på. Den är ganska mjuk, säger Vera. Det kändes bra att lägga foten lite högt. Vad bra, svarar Melinda. Det viktigaste är att vi hittar dig. Stanna kvar i telefonen så ska vi ringa polisen tillsammans. Det kan ta en liten stund innan de svarar. Sen, när polisen är med i telefonen, så pratar vi alla tre tillsammans tills jag vet om vi behöver skicka en ambulans eller inte. Vera väntar en liten stund. Det bultar i foten, hon är trött och törstig. Men så glad att Melinda finns och att hon ringer efter en polis som ska hjälpa henne. Nu, Vera, hör hon plötsligt Melinda säga. Nu har jag med polisen i telefonen. Så nu får du berätta en gång till vad som har hänt. Vera berättar för polisen som lyssnar noga. Sen är det Melindas tur att prata. Jag hör att polisen kommer att ta jättebra hand om dig, Vera. Så vi behöver inte skicka någon ambulans till dig. Men ifall samtalet skulle brytas innan polisen har kommit fram så är det viktigt att du ringer mig igen. Det lovar Vera att göra. Tänk att en polis ska komma och hjälpa henne. Det känns både bra och spännande. Polisen fortsätter att prata med henne i telefonen och lyckas snart lista ut var hon är. Det dröjer inte länge förrän Vera ser 2 poliser komma fram mot henne med snabba steg. Det är en man och en kvinna. Vera, ropar den kvinnliga polisen, som förstår direkt vem hon är. Vi har hittat dig. Åh, vad skönt. Hej, jag heter Sabina. Hon kramar om Vera som blir så glad och lättad att hon vågar släppa fram massor av tårar och bara gråter och gråter. Det är jättebra att du gråter, säger Sabina. Då rinner det hemska du har varit med om ur dig fortare. Och vi har skickat hem en polis till din mamma och pappa nu. De ska berätta att vi har hittat dig och att allt kommer att bli bra. Vera följer med poliserna till deras bil. Där får hon vatten och ett äpple. Det smakar så gott. Sabina och hennes kollega Måns är trygga och snälla. När de kommer fram till Veras hem kommer både mamma och pappa springande med utsträckta armar glädjestrålande. Älskade, älskade barn, vår skatt. Gode Gud att du är hemma hos oss igen. Vi har varit så oroliga. Välkommen vår prinsessa, världens finaste unge. Äntligen är du hemma hos oss igen. När de har kramats länge, länge och Vera har berättat alltihop flera gånger, säger hon till sist snyftande. Förlåt mamma och pappa. Jag ska aldrig mer göra något så dumt som att rymma. Det förstår jag nu. Men jag var så ledsen. Och kände mig så ensam. Lilla gumman, säger pappa med tårar i ögonen. Det enda som betyder något är att du är hemma igen. Men lova att du berättar nästa gång när du känner sådär. Det är viktigt för oss att veta.
Jag lovar, svarar Vera. Poliserna Sabina och Måns kramar om Vera en sista gång och berömmer henne för att hon har klarat av det här så bra och hjälpt dem att hitta henne i skogen. Hela familjen vinkar av poliserna när de ger sig av i polisbilen. Pappa kramar Vera som en riktig björnpappa. Jag kommer att sova hos dig i natt, gumman, säger han varmt, nu när Oliver sover hos mamma. Vi ska sova så nära och drömma om hur bra du har klarat av att lösa ditt stora äventyr. Med 112 och poliser och allt.